On your own front. Hejsan allihopa. Jag kommer att spela lite World of Warcraft idag. Streamen är 5 timmar lång. Kanske avsluta med att testa på lite Bless Online. Ett nytt MMORPG som är på väg. Ja, det kan vara intressant att testa. Så 5 timmar idag, 8 timmar imorgon. Så hoppa gärna in, snacka lite och kanske lyssna på lite musik. Jag vill till och med dela med dig av en låt. Hur som helst, ha det bra, så hörs vi.